Vad säger du? Yeah! Då var vi lyckligt framme. Ingenting har hänt. Jag har mycket, mycket välkomna. Ofantligt angenämt! Jag har mycket, mycket välkomna till oss, stor bingobär, och jag ber att hälsa välkomna. Fan! Jag har verkligen ingen anledning att beklaga er, herr Scannarell. För ni ser att det handlar fullt korrekt. Två porter. En pilsner. Ni vägrar gifta er med min syster, jag utmanar er. Ni vägrar duellera, jag måste ju följaktligen prygla upp er. Nu ska jag läsa några fantastiska rim som ska föreställa visor, alltså julsånger. Jag har berättat en gammal folkvisa. Redan Olof Rudbeck skrev om den i sin gamla bok Atlantica 1677. Braunschweiger Mumme hette det från början. Fan. Då kör vi ett varv till. Nej, det räcker. Oj, oj, oj.